terminen så arbetar vi med temat 2000-talets andlighet. Vi människor har en kapacitet, en andlig kapacitet, och frågan är hur ser det ut idag, inte på 1500-talet eller på 1000-talet eller för 2000 år sedan. Men hur ser vårt andliga liv ut idag? Och KG är den andra av 3 föreläsare som vi har den här terminen. Vi har haft Anton dels från Lund. Nästa månad så är det Lena Andersson. Välkommen KG. Jag har hela tiden tjatat om att jag måste komma till Skolhuset. Det är så fint ställe. Så jag trodde jag var på väg dit, men så upptäckte jag att det stod en annan adress. Och nu förstår jag varför. Ja. Mystiken som förändringskraft. Jag tror det var Ted som hittade på rubriken. Men då är det som gäller. Jag tänkte prata rätt mycket om Hammar. För jag menar att han är nutida mystiker och han har en andlighet som passar vår tid. Jag tror att bra säga passar vår tid, för då är det som man nytta med det tror jag inte det är. Men som är, vi får se. Men innan det är så lite redskap, så att det är väldigt vad det ekar. Kan det göra så? Det är för många. Är de påkopplade? Den där. Och då kanske det går där. Nej, det är inte. Den går hit. Det ska vara så. Det ska vara sån här efterklang så alla hör min ljuva skånska. Ja, okej. Ja, det har inget med den här lite redskap så att ni förstår vad det är jag försöker säga. Du behöver inte tycka så. Ni kan använda andra redskap, andra ordbegrepp. Men ska det vara någon poäng med det så ska ni ju helst åtminstone ana vad det är jag försöker säga. Jag lovar inte att jag själv riktigt vet det heller. Men då är vi i samma båt så att säga. Mystiken som förändringskraft. Först det här om vad menar vi när vi säger mystik? För mig, alltså det är inget mystiskt med mystik, bara så man liksom har klart för sig det. Utan det är ren erfarenhet av det som många av oss kallar Gud. Alltså erfarenhet av någonting. Det kallar åtminstone jag och många med mig mystik. Det har alltså ingenting med hela den här trenden om att skriva mystiska böcker och sådana, där på sista sidan får man veta vad som var själva mysteriet. För i mystiken är det så att i mystiken är det så att att hemligheten består och den fördjupas hela tiden. Och det betyder att ju längre vi lever, ju mera hemlighetsfullt blir det. Inte mystiskt, men det blir mer hemlighetsfullt på något sätt. Ungefär som en lång kärleksrelation som man kanske från början inte riktigt vågar lita på, men så småningom mer och mer. Och då är ju inte det så att då begriper man mer och mer, utan snarare tvärtom. Så det är för mig det här mystiken, och jag tror alltså att alla människor har sådana erfarenheter. Vad vi kallar det är en annan sak. Det är inte livsviktigt vad vi kallar det. Vi kan kalla det Gud, men många har ju problem i vår kultur med Gud. Därför att Gud har blivit en grej. Och då kanske man ibland måste nalkas det på något annat sätt. Det är därför jag tycker att Hammar är så värdefull, för han skapar sitt eget språk. Men han är inte rädd för att använda ordet Gud, men han gör det när han liksom har sagt vad han menar med det.
denna erfarenhet av någonting som är, alltså det ligger i själva definitionen av den här erfarenheten, att är det Gud så är det genomgripande. Alltså, är det Gud så är det en förändringskraft i det, annars är det inte Gud. Annars är det som vi är väldigt duktiga på, nämligen att skapa avgudar. Vi konstruerar våra egna föreställningar och så är det dem vi kramar. Och fördelen med det vi själva har skapat är att vi har någorlunda kontroll över det. Och det är enkelt längre. Det skapar oro. Men är en indikation på att det kanske är Gud som människor har nuddat vid, oberoende av vad de kallar det, är att det här behovet av kontroll på något sätt släpper. Så länge vi springer runt och har kontrollbehov så får vi fortsätta att leta. Och det är möjligtvis hela livet. Jag ska återkomma till det. Dag Hammarskjölds vägmärken är ju en lång story om en andligt sökande där han hela tiden finner men fortsätter. Och han slutar alltså en månad innan han dör. Du som jag ej känner men tillhör. Du som jag inte känner men har vigt mitt liv åt. Du. ... Man kan säga att han har funnit det en slags du-relation i djupet av tillvaron. Men kanske inte mer. Jag återkommer till det. Så att det här att mystiken som förändringskraft är ju alltså då en självmotsägelse. Eftersom mystiken är erfarenhet av Gud och är den erfarenhet av Gud så ligger där en oemotståndlig förändringskraft i det. Förstår ni? Begriper ni? Nej, jag gör inte, men det är jättebra ni gör. Men jag tror åt det här hållet. Och då kan man säga att den där förändringskraften den visar sig på i 3 riktningar. Det är inte 3 olika saker utan det är liksom det är den genomgripande förändring och det är en förändring av mig själv. Det är klart att jag kan inte uppleva det som jag kallar en Gud då, eller? Ja, livets grund, eller meningen, eller ja, vad som. Bor jag österöver kallar jag det kanske Brahman, eller Dao, eller så om jag är kines. Jag vet, vad vet jag? Det finns många namn. Men själva detta är att det är som alltså en genomgripande kärleksupplevelse. Trots allt så är det den bästa jämförelsen eller liknelsen eller metaforen, det här med kärlek. Och det är ju någonting som vi alla har erfarenhet av. Och det är det som är fantastiskt. Det här med Gud är inte något främmande egentligen, utan det är lika nära som kärleken. Och det är ju ett bra sätt att kolla om man är förälskad, det är ju om man blir liksom förvandlad. Om man börjar kalkylera och sådär, ja hon är ju snygg, och så länge hon är det så kan det vara en bra relation. Då kallar jag det ju inte kärlek. Eller om hon säger, ja hon är ju lite tvär och så, men efter några år kan jag nog fila av det. Eller om hon är rik och då får man ju tåla. Eller vad som helst. Ingen av oss skulle kalla det för kärlek. Och på samma sätt är det ju när folk håller på att kalkylera att jag blir säkert jättelycklig om jag har Gud. Eller mitt liv blir meningsfullt om jag har Gud. Inte sån där banalt som att jag blir säkert frisk om jag har Gud. Utan jag menar alltså just det här som vi längtar efter allihop och som vi kan känna när Gud är där. Men om vi väljer Gud för att det ska bli mening i vårt liv så har Gud blivit ett objekt, ett instrument, ett medel. Och jag är fortfarande i centrum av mitt liv. Så den här förvandlingskraften när det gäller mig själv, det är liksom är den ena sidan. Den andra sidan är att jag helt plötsligt börjar se på människor på ett annat sätt. Helt enkelt därför att
En mystik erfarenhet av Gud är så här att antingen är Gud överallt eller ingenstans. Det är ganska praktiskt. Att man behöver liksom inte tänka efter. Är Gud mer där eller mer där? Mer ett pilgrimsmål till Himalaya eller Rom eller vid altaret eller hos prästen eller något sånt där. Utan antingen är Gud överallt eller ingenstans. Och bäst är det nog om det ibland är det ena och ibland det andra. Eller inte bäst, utan det faktiskt är så att den här vägen den innebär att man ibland tycker att det är tomt på det här jobbiga sättet. Min Gud, varför har du övergivit mig? Så att där, om man då upptäcker, alltså om man då har den här erfarenheten, den mystika erfarenheten av det vi kallar Gud, så betyder det ju att ja, men då är Gud överallt. Alltså är Gud i varenda människa man möter. Så spännande. Så vackert. Så omöjligt att göra en människa som bär på Gud illa. Så lockande att försöka få den människan att uppleva glädje och växt och sådant. Och så ointressant att använda någon annan för mina egna syften. Om jag ser Gud i henne. Jag kan ju inte se Gud i mig själv på samma sätt, va? Åtminstone är det ju väldigt svårt att se liksom runt sådär. Men man kan se den i de andra. Och så ibland kan man se dem i andras ögon att de också ser Gud i mig. Det är den här omvända så att säga, styrkan vi har. Att vi kan ge men vi kan inte ta. Så den här förändringen att se Gud i allt som en del av den mystika förändringskraften. Och det inskränker sig ju inte till människor. Utan man kan se Gud i ett träd. Eller Gud i ett träd. Och en sten. Och luft och vatten och vind. Och sol. Och ekosystem. Och bakterier. Mygg. Ja, jag förstår precis. Men i alla fall, det går inte att säga att Gud är inte någonstans. För då hamnar vi i ett väldigt konstigt läge. Och det betyder ju att Gud uppfyller universum om Gud finns eller inte alls. Man kan inte tänka sig en Gud som bara är för vår lilla planet. Kan man, det gör kanske de flesta, men mystiken kan inte det. Utan erfarenheten av Gud betyder det här. Panenteism kallas det för. Jag vet att Ted han är för sådana här fina ord och lite lärdom och så han har säkert använt panenteism flera gånger. Har du inte det, Ted? Det har jag. Ja, visst. Det är liksom ett sätt att lösa den gamla konflikten mellan teism som egentligen, alltså som Gud var där uppe, det var den gamla världsbilden med jorden och underjorden och så himlen, och det är klart Gud var i himlen. Och då har man då kallar vi då teism, även om det används på ett annat sätt idag. Men så, och så panteism, det var liksom då att man såg att Gud och allt var samma sak. Men åtminstone i kristen tradition så är Gud skapare, det vill säga allt har sitt ursprung och bärs upp av Guds närvaro. Och då blir det konstigt om man liksom säger att det är precis samma sak. Och då valde man att hitta ett begrepp som säger att Gud är i allt utan att vara liktydigt med. Och det är det står för. Men sen den tredje dimensionen eller perspektivet eller riktningen som den här förvandlingskraften sträcker sig i är detta att man helt plötsligt då upptäcker att Gud sitter inte still. Gud är inte statisk. Gud är inte en evig vila som vi ibland vill uttrycka det därför vi längtar så efter vila. Utan Gud är rörelse hela tiden. Någonting är på gång och det är Gud som vill någonting. Gud vill någonting. Och då upptäcker jag det inte bara att jag ser Gud i den andra människan jag möter eller i trädet och så, utan
jag blir lyhörd så jag på något sätt hör en liten viskning. En förväntan på mig att göra Guds verk i den situationen. Det som Gud vill. Det som Gud vill. Förändra världen i den riktning som Gud vill att den ska förändras. För Gud gör det inte själv. Gud ger den möjligheterna. Möjligheterna skapar Gud hela tiden. Men det måste vara någon som tar tag i möjligheten. Jag upptäckte här nu också på tåget här, jag hade väldigt intressanta studier. Alltså det här är Teds reklambroschyr. Så står det så här, han har citerat då Sören Kierkegaard, och det brukar han göra. Skulle jag önska mig något så skulle jag inte önska mig rikedom eller makt utan möjlighetens lidelse. Möjlighetens lidelse. Det öga som evigt ungt och evigt brinnande överallt ser möjlighet. Så här, när vi ser Gud så ser vi möjligheten. Eller kanske tvärtom, vi ser möjligheten. Och då är det ett annat namn för Gud. I det mystika förståelsesammanhanget. Möjlighet. Särskilt i början av sina vägmärken så talar Dag Hammar otroligt mycket om möjlighet. Möjlighetens väg. Och det är hans sätt att beskriva Jesus, att han såg möjligheten, såg Guds möjlighet i sitt liv och bestämde sig för att följa den vägen, vart den än ledde. Då, att prata som jag gör, det är ju egentligen livsfarligt. Man skulle egentligen bara våga göra det i Skolhuset. I ett litet sammanhang. Därför det finns ju ingenting som är så förödande om det går snett som när någon hävdar att jag bär på Gud. Eller jag ser Gud. Eller jag avlyssnar Gud. Väldigt mycket av det som har gått snett i religionernas sammanhang beror ju på just detta. Och då kan man ju frestas eller bara liksom tänka att då måste väl lösningen vara att vi låter bli och se det eller säga det eller försöka kalla det för någonting annat. Men det är ju som att avstå från kärleken därför att det också finns svartsjuka. Väldigt destruktiv sådan. Det är vi nog inte beredda att göra. Det är också en väldig frestelse att liksom, om man själv har maktambitioner och tycker att min egen förmåga räcker inte till, men då tar jag Gud som tillhygge eller argument. Och så har det skett i alla tider. När liksom, dessutom har man ju liksom gett ledare, hövdingar och överstepräster, alltså man har liksom gett dem den här makten att tala om Guds vägnar. Och de har varit snabba att ta det. Och då är det ju väldigt farligt. Därför att då börjar man ju vilja styra och ställa och liksom tala om vem som är på rätt väg och vem som är på fel väg och sådana saker. Vem som tänker rätt, när det går riktigt snett så säger man du får inte ens tänka fel. Då måste man ju låta bli att tänka, för jag menar, vi tänker ju fel allihop. Och är det någonting vi inte kan hejda så är det våra tankar. För det enda riktigt fria vi har så är det vår tanke. Hur otroligt stark en terrorregim än är så kan den ju inte gå in och styra mina tankar. Och vi kan vara rätt så duktiga på att liksom sätta upp ett ansikte som inte avslöjar vad vi egentligen tänker. Så det är både en fara och en frestelse, det här som har med det mystika synsättet att göra. Och
det är inte lätt i vår kultur. För vi har ju på något sätt tappat vokabulären. Det är som om vi åkte till ett annat land och liksom inte kunde språket. Sekularisering är ju ett väldigt mångtydigt begrepp och det är definitivt inte bara negativt. Det finns otroligt mycket positivt i sekularisering. Men det som är lite tragiskt ledsamt är ju det här att vi har blivit språklösa, lite nästan analfabet. Inte minst på det här mystika fältet. Och när Dag Hammarskjölds vägmärke blev nu har vi svängt ner oss. Så ni får ropa där ute om det inte hörs. Hallå, ropa så. Jo, när Dag Hammarskjölds vägmärken publicerades så gick ju Olof Lagercrantz och andra stenhårt på honom och sa att vilken tur att han fick dö i tid innan han drog hela världen med sig i sin vansinniga självförgudning och så. Och det är klart, trubbig språkanvändning, en oförståelse för hur det mystika språket fungerar så kan man ju läsa så också. Det mystika innebär då alltså att om det är en erfarenhet av Gud och det är en förvandling på gång i olika riktningar så kan man, jag höll på att säga koka ner det till, men det vet inte vad. Då glömmer vi det, va? Ingen tänker det nu. Man kan uttrycka det så här att det är subjektsfrågan det handlar om. Vem är subjekt i mitt liv? Och kan jag låta någon annan vara subjekt i mitt liv utan att förlora självkänsla, självrespekt, självtillit, allt det där som är jätteviktigt att ha? Det är den stora frågan. Och hur mycket av mitt legitima behov av att se och erkänna mitt egenvärde är dold egoism? Det är också en samvetsfråga. Och vägmärken är fulla av självförebråelse och självkritik. Därför att hur genomgripande än den mystika erfarenheten var så är det oemotståndligt ibland att uppleva att man står i centrum. Att man gjorde något bra, att folk applåderade, tyckte man var skärpt och duktig och sådär. Särskilt om man är det. Jag återkommer till det. Emilia Fågelklo, hon var mystiker och kväkare, vilket betyder att hon har liksom fattat poängen. Det vill säga hon är radikalt icke-våldsmänniska. Hon uttryckte det så här: jag vill ej vilja och ej icke-vilja, men viljas vill jag av mitt väsens Gud. Det är underbart, vi ser så frågan ut så. Och det ska vi göra, för att om ni inte har hört den innan så ska man inte begripa med en gång. Men efter den här kvällen. Jo, alltså vad hon säger är: jag vill ej vilja. Och med det menar hon, jag vill inte vara liksom subjektet. Det är inte min vilja som jag vill plocka på någon annan. Hur ädel den än är. Men jag vill inte heller icke-vilja. Det vill säga, jag vill inte ställa mig utanför och resignera och vara passiv och inte lägga mig i. Det vill jag inte heller. Utan jag vill viljas. Ordet finns ju inte på svenska, vad jag förstår. Och det är därför det är så spännande. Jag vill viljas av mitt väsens Gud. Det vill säga att det är Gud som är subjekt och det är Guds vilja som jag vill göra till min vilja. Vi brukar ju be: ske din vilja. Tänk nästa gång ni gör det. Viljas. Man kommer ner lite djupare i magen.
Finns det något annat sätt att liksom veta? Ja, alltså vilka restriktioner har jag? Jag känner jag är fortfarande på inkörningen här. Alltså tidsrestriktioner, för jag menar 18 till 20, det betyder inte att jag kan prata hela tiden, då kommer jag falla ihop. Men Vi pratar till en timme. En timme, ja. Sen tar vi en paus. Ja, bra. Just det. Det finns alltså fler sätt att se för att liksom vara varse den här faran att man använder Gud. Och en av de farorna, eller en av de tecknen är ju att man aldrig tror att Gud går att definiera. Så vad vi än säger om Gud så är det inte Gud. Gud är bortom språket, brukar man säga. Det var så fort någon så att säga, predikar sig blodig för att vi ska liksom ansluta oss till vissa formuleringar, då vet vi, ja, då är det i alla fall inte Gud. För Gud är bortom språket. Språket är vårt sätt att ta tag i vår tillvaro. Det är en del av vår förmåga, vår kraft, vår förändringskraft, att vi kan vara medskapare. Och det gör vi genom att beskriva, beteckna, urskilja, formulera. Hela vetenskapen bygger ju på att man förvandlar ett stycke verklighet till en formel som man sen kan använda, återvända och förändra och påverka. Och det är ju så lätt eftersom det är så det fungerar. Vad vi än gör, att vi också överför det till det här som har med mysteriet, mänskligt liv att göra. Och vi tror att ja, Gud kan vi också formulera, kärleken kan vi också formulera. Och allting annat som är riktigt, riktigt viktigt. Helt enkelt därför att vi är språkvarelser. Och då är det ju bäst när vi låter poeterna göra det, va? Därför då vet vi att de menar ju aldrig vad de säger. Och ibland blir jag poetisk. Jag sa till min fru att hon var en ros. Och det menade jag ju aldrig. Och hon tyckte det var bra. Fastän hade hon trott att jag menade så hade hon ju gärna sagt, ja, menar du taggarna? Eller vad menar du? Men det gjorde hon inte, för hon förstod att jag inte menar vad jag sa. Det var någonting annat som inte gick att uttrycka i språk. Och så är det också med Gud. Gode Gud, befria oss från Gud, ber mäster Ekerna. 13-talet. Gode Gud, befria oss från Gud. Det är ju rätt svårsmält. Och det betyder ju att så fort vi säger Gud så får vi föreställningar, som begrepp, formuleringar och så. Och det är så lätt att vi tror att de är detsamma som Gud. Vi måste släppa taget om det här, för Gud är bortom språket. Apropå poeter, ni har talat om Thomas Kranström. Ja, jätteroligt. Jo, han har ju den här romanska bågar som verkligen talar om det här mystika på hela vägen alltså. Inne i den väldiga romanska kyrkan trängdes turisterna i halmar. Nu kommer jag liksom att bryta av det. Turisterna. Är det någon av er som har haft med turister att göra? Det är inte det roligaste, jag vill säga. Så att ibland är det väldigt svårt att se Gud i en turist, om jag säger så. Och de går runt som skockfår och de frågar om fel saker. Om jag vill tala om rymden i Lunds domkyrka så pekar de på en liten sten och säger, vad är det för någonting? Och då sväljer man och så ser man lycklig ut. In i den väldiga romanska kyrkan trängdes turisterna i halvdagen. Tänk om han menar, tänk om vi förblir turister i våra egna liv. Att vi går runt och petar på detaljer som egentligen är helt ointressanta.
och inte ser valven. Valv gapande bakom valv och ingen överblick. Vårt kontrollbehov. Hotfullt. Några ljuslågor fladdrade. Vind. En ängel utan ansikte omfamnade mig och viskade genom hela kroppen. Det är det mystika. Ängel utan ansikte. Det går inte att beskriva genom hela kroppen. Det är inte bara huvudet. Skäms inte för att du människa var stolt. Inuti dig öppnar sig valv bakom valv. Oändligt. Du blir aldrig färdig. Och det är som det ska. Fylld av tårar föstes jag ut på den solsjudande piazzan. Tillsammans med turisterna. Mr. och Mrs. Jones, Hatanaka och Signora Sabatini. Och inuti dem alla öppnade sig valv bakom valv oändligt. Mina ögon hade förändrats. Därför att min bild av mig själv hade förändrats. Min erfarenhet av någonting som är bortom språket. Men hur uttrycker han nu detta? Ja, en bild att gå in i vägmärken genom är bilden av den tomma skålen. Var dag den första, var dag ett liv. Var dag ett liv. Ett helt liv, en dag. Var morgon skall vårt väsens skål räckas fram för att mottaga, bära och återskänka. Räckas fram tom. Det är det som har gått före, det liksom har skapat. Inte det som fyller, utan själva skålens form. Vi har alla olika former. Det är det som har präglat oss. Men tomheten är den som gör att vi kan ta emot, mottaga, bära och Och den här bilden av skålen, den är också bra för den hjälper oss att förstå hur man kan kombinera det här med att låta Gud vara subjekt och ändå ha en enorm självkänsla och stolthet. Ordet för tomheten, det är ödmjukhet. Ett svårt ord, jättesvårt ord. Men Föredrag Hammarskjöld handlade om att bevara sin mjukhet, att bevara sin förmåga att ta emot, att vara som stilla, fuktig, öppen mylla där regnet faller och säden gror. Hur många som än trampar runt uppe på ytan i det virvlande dammet. Att få bli en mottagare, att bevara den inre tystnaden. Allt det där handlar om att sträva efter att hålla skålen tom. Och stoltheten ligger då i drycken. Bägarens stolthet är drycken. Och det är klart att om man vågar ana att Gud ger sig själv som dryck till min tomma skål, då kan man inte säga att jag är ingenting. Och jag kan inte göra någon skillnad. Då har jag inte haft någon erfarenhet av Gud. Utan då vågar man ju verkligen tro att man är någonting. Men det är ingenting som jag kan. Det är stoltheten, bägarens stolthet är drycken. Det är detta att få vara ett redskap. Att få vara till hands på något sätt. Att vara tom varje morgon och låta sig fyllas. Förbli en mottagare. Är det någon av er som har varit i FN-skrapan i New York så vet ni ju, ni kanske sett på bild, då finns där i det här lilla rummet, meditationsrummet, finns ett järnmalmsblock ifrån Sverige. Och att det är järnmalm har då den här symboliken att vi får möjligheter men vi måste välja.
Av järnmalmen kan man göra plogar, men också svärd. Sen den gamla profetiska visionen att vi skulle gå från det ena till det andra. Men det är liksom Gud tvingar inte på oss. Vi har möjligheten, men vi måste så här viljas. Det är det ena. Men det andra är att blocket representerar det centrum av stillhet som var och en av oss bär på. Alla bär vi på ett centrum av stillhet omgivet av tystnad, sa han när han invigde det här meditationsrummet april 57. Och då är det ju så här, tystnaden, den kan vi faktiskt själva ta ansvar för. Men stillheten, den finns där. Oberoende. Så att om vi inte fattar eller upptäcker att vi har den här stillheten i vårt centrum, så beror det på att vi inte har hjälpt till med den tystnad som behöver omge. Och det är därför i mystiktradition det ofta finns många övningar för att liksom stilla ner mitt inre, rösterna. Få den här tystnaden som bara är lyhörd, som inte bryr sig och fastnar i allt som far genom huvudet. Och han skriver själv i vägmärken ett halvår senare, då kallar han det the uncaved block. Alltså det här uthuggna blocket i meditationsrummet, det på engelska då carved, det vill säga det är uthuggt. Någon människa, en konstnär, har mejslat ut en stenhuggare. Men så börjar han vägmärket med the uncaved block, alltså att vi alla har ett sådant stenblock, järnmalmsblock i oss. En sån centrum av stillhet i oss som inte är krav utan ankrav. Det vill säga det är en del av vår natur. Vi är sådana. Vi blir inte sådana om vi liksom övar oss i fromhet på något sätt. Utan vi bara är sådana. Det gäller bara att upptäcka det. De ankrav block. Förbli i centrum, fortsätter han. Och handla utifrån detta förblivande i centrum. Vad det ger åt ditt liv i varje ögonblick. Och gör det handlandet utan att bry dig om följderna. Var bara trogen. Han har också ett annat sätt att uttrycka det här. Det är egentligen samma sak, men han talar om vårt väsens centrum. Att när vi liksom hittar vårt väsens centrum, då skalas liksom vår tillvaro av. Då faller mycket bort och annat kommer i läge. Det vill säga, det är det som ordet religion betyder, att det binder ihop, att vi får make sense. Va? Det blir en slags helhet av det. Hur mycket faller inte i läge då? Och så fortsätter han. När vi vilar i vårt väsens centrum möter vi en värld som på samma sätt vilar i sig. Där har vi det här med förändringen av blicken. När vi vilar i ett väsens centrum, förändringen av oss själva, så möter vi en värld som på samma sätt vilar i sig. Det vill säga, då förändras vår blick. Och då behöver jag inte jämföra. Då låter jag den andra vara subjekt i sitt liv. Då blir trädet ett mysterium, molnet en uppenbarelse och människan ett kosmos som du endast förmår ana i glimtar. Alltid mer, både i trädet och i molnet och i människan.
Och det klarar jag inte av om jag inte vilar i mitt väsens centrum. Att låta den andra vila i sig. Och då i den vilan, i detta att vara den tomma skålen, så uttrycker Dag Hammar så här: insatsen söker oss, inte vi insatsen. Så att säga, om vi är riktigt lyhörda så behöver vi aldrig tänka ut vad ska jag göra nu. Därför varje människa viskar någonting, kanske omedvetet till mig. Det här vill jag. Jag vill att du ska se på mig på ett sätt så att jag känner att jag är älskad, jag är sedd, jag är viktig, jag har ett värde utan att vara nyttig för dig. Den där blicken som är befriad ifrån nyttotänkande och som bara därmed ger värde. Det instrumentella är avlägsnat. Vi förstår vilken förändringskraft det skulle bli i vår genomkommersialiserade och genomnyttigt tänkande samhälle om vi hade börjat få sådana ögon. Vi skulle bli helt... Ja. Insatsen söker oss, icke vi insatsen. Ja, alltså, jag är ju så gammal nu så, och jag har haft så mycket ledarskapsuppgifter så jag har gått igenom så mycket ledarskapskurser som jag anar inte. Och alla sorter, under mina 30 år har det ju ändrat sig hela tiden. Men man ska aldrig vänta på att insatsen ska söka oss. Man ska vara proaktiv. Man ska inte sitta och vänta. Man ska inte reagera på vad andra gör. Så. Nej. Då får man inget gjort. Det skulle de som jobbar med Dag Hammar ha hört. Han jobbar alldeles för mycket. Så att åtminstone hans liv visar att det funkar. Och det finns ett fascinerande exempel i vägmärken. Alltså han hade då ett av världens, det vill säga att genom hans sätt att använda det jobbet så blev ju detta att vara generalsekreterare i FN väldigt stort, kanske det största. Det var det inte innan. Men han hade alltså det jobbet. Och då kan man ju tänka sig att vilken dödlig som helst skulle rusa hem på kvällarna och ta anteckningar som man skulle komma ihåg och skriva sina memoarer. Man inte glömmer allt duktigt man har gjort. Va? Det gjorde han inte. Utan han gick hem och jobbade med sig själv och med sin relation till Gud. Och det finns alltså inga memoaranteckningar bevarade. Och det är väldigt svårt att hitta liksom hans vardag bakom texterna i vägmärken. När man liksom kan följa hans liv så kan man ju ana det, och inte minst det sista året. Men där är ett exempel då han var ovanligt framgångsrik, och det var vid Suezkrisen i november 56. Det var då vissa så att säga, vita i Afrika som drömde om ett stort vitt rike som omfattade hela brittiska forna kolonierna. Och för dem var ju då Hammar pest. Så att egentligen var alla emot honom. Ryssarna var emot honom för att han skapar för mycket makt åt FN och generalsekreterarna. De här vita i Afrika var emot honom för han hotade deras apartheidregim. England och Frankrike var emot honom därför att de här ekonomiska intressena hotade. Så egentligen hade han ingen. Och det insåg ju många och de varnade honom. Men han kände ändå att jag måste följa vägen ända till slutet. Det är nu du inte får svika. Där på slutet så
Man märker att han sista månaden, det har varit uppehåll rätt så länge, men sista perioden så börjar han skriva rätt mycket i vägmärken igen. Och då har han mycket bilder från fjällvärlden, den svenska fjällvärlden. Han har inte varit där på många år, men när han drömmer, då kommer liksom fjällen fram. Det här med de stora vidderna, att vara ett med det hela, det stora. Och då liksom allt är lätt och så. Och den visionen försöker han bevara inom sig när han känner att han måste göra sitt jobb. Trött och ensam, trött så sinnet värker. Smältvattnet droppar ut för hällarna med han i fjällen. Det är nu du inte får släppa taget. Ja, det är också något om fingrarna som verkar. Andra har rastplatser i solen där de möter. Men detta är din väg. Det är nu du inte får svika. Gråt. Om du kan, gråt men klaga icke. Vägen valde dig och du ska packa. Och lite tidigare så skrev han vägen, du ska följa den. Lyckan, du ska glömma den. Smärtan, kalken, du ska tömma den. Smärtan, du ska dölja den. Svaret, du ska lära det. Slutet, du ska bära det. Och när man sent om sidor, den här regimen där gjorde ju vad de kunde för att liksom tiden skulle gå innan man hittade flygplansvraket. 15 timmar, det är bara 10 kilometer därifrån, så det är uppenbart att det är något ut i det. Och kanske var det andra som åkte dit och kollade upp att de var döda också innan. Men nu tappar jag min tankegång och fastnar lite här. Ja. Alltså han var väldigt förberedd för att det var livsfarligt att vara där, men upplevde att det skulle vara ett svek mot hela livsvägen att väja nu i det sista. Det var bättre att dö utan att ha svikit. Det är nu du inte får svika, än att på något sätt rädda sitt liv. Vi kan känna igen ett mönster här. Nya testamentet, Johannes evangeliet, talar om vetekornets slag. Ett vetekorn som blir ensamt, det vill säga som inte myllas ner, det förblir ett ensamt. Om det inte dör, det vill säga släpper taget om sig själv, så blir det ett ensamt korn. Men om det dör så bär det rik frukt. Och Jesus tolkade sig utifrån det här. Och Dag Hammarskjöld tolkade ju sig själv utifrån Jesus berättelse. Han var beredd att låta sig bli sådd för att det skulle bli en skörd. Amen.